Vi gör den här satsningen på applikationscenter för additiv tillverkning för det finns ett stort behov, inte minst av att göra den här breda satsningen med en värdekedja kring tekniken i sig som vi gör här i Mölndal. Vi kommer att tillgodose behov, det finns stora behov inom området och de är också växande. Vi ser nya områden där additiv tillverkning kan spela en jättestor roll. Också för att föra fram och boosta hållbar produktion som växer i Sverige så det knakar.